samma tillbaka här igen och... Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här, men... Ja, jag kommer ta en paus nu från DKS och allting som har med YouTube att göra. Så det kommer inte dyka upp några videos från mig. Så vidare inte Kevin har några liggandes på datorn. Men jag kommer inte spela in något nytt nu förrän... Ja, jag mår bättre, för det är lite såna här personliga grejer som har uppstått nu, så... Då vet ni det. Hej.